thousand feet. Raindrops falling on the street. Du är ju jävligt riggad, kan jag greja. Ja. Välkommen hit. Tack ska du ha. Är du alltid så där välkomnande och omtänksam när motståndarna träder in här på Gröna Vallen? Ja, du vet, det måste man göra. Man måste visa ett vänligt intryck. Jaha. Och det här tycker jag hör till. Ja. Du har varit med väldigt många år. Ja. Som ordförande över 30, men du började långt innan dess. Ja, jag blev med i styrelsen 1965. Så jag har varit med i styrelsen nu. Det blev fan 52 år. Det blir många år. Ja, herre Jesus himmel, jag är för gammal. Jag hörde någonting om att det var någon gång när det, Vita Vallen skulle underkännas för spel. Ja. Men det räddades på något vis. Det var ju de här Karlskrona-lagen där borta. Vi den spela här. De ringde till Svenska fotbollsförbundet. Så de var ju nere här med Tore Brod och dessa här stora höjdarna. Och de gick ut på Gröna Vallen, eller Vita Vallen, och tittade och Tore Brod sa, nej, detta ser inte bra ut. Absolut inte bra. Ja, så var det årsfrån då, Agnar Nilsson. Då hade de ju ett café här borta. Ja, det där huset som ligger där. Och det kan väl gå in och ta lite förtäring. Ni har väl, nu när ni kommer från Stockholm och så. Så det blir både luad aul och kokt aul och stekt aul. Och sen drack de ju lite snaps till detta. När de håller på det en timme så säger Agne, ska vi inte gå ut och titta på planen nu? Jo, det kan vi göra, så Tore Brod. Nu gick de ut istället, så säger Tore Brod, det är väl inget fel på den planen, den godkänner vi. Så det går bra med aul med. Vad tror du det som har gjort att till Hörviken till 2017 års seriesegrar? Ja, först och främst har vi ju två fina tränare och lagledare. Det gör ju mycket. De är positiva och de kan ju gå. Och sen har vi ett fint lag. Hon är med i ett fint lag. Och sen är den här lagandan som vi har. Mm. Att alla de kämpar ju för varandra. Det är inte någon som är bättre än den andra. Men alla kämpar ju och ligger i. Och sen har vi det sådana här trevliga grejer. Vi kan dricka en öl och grilla en korv och sånt där. Det går hem hos pojkarna. Mm. Vi har ju, vad heter det, Lennartsson, var ju 24 år när han skulle ta över. Ja. Du var lite skeptisk. Ja, det var jag faktiskt. Jag tänkte en 24-åring, fan, jag har aldrig hört talas om han. Det kan han fotboll. Men faktiskt så träffade jag en av de gamla från Mjällby, vad heter han nu som tränade Mjällby många år, Göran Bogren. Jag nämnde för han om Jakob. För jag var ju på Göran Bogren när han skulle bli tränare. Han var ju i valt folk, men han fick höra att jag hade pratat med Jakob, så sa han till mig, Sven Ole, sa han, nu har du fått världens bästa tränare. Tänker du på när du tänker på Hörvikens IF 2017? 2017 så har man ju gått från det som vi var duktiga på. Vi var ett väldigt, både när jag var spelare och när jag var tränare så var det mer att Hörviken var kända för att vara väldigt fysiska, och det gjorde vi nästan en gimmick av, både på tiden som spelare och som tränare, och liksom nästan matade den myten. Idag är man ett fantastiskt spelande lag med väldigt många duktiga fotbollsspelare, och frågar mig så är det ju klart att man kommer att spela division 3 fotboll nästa år. Där kommer man att hävda sig väldigt bra, det kan jag säga redan nu. Vad är
skillnaden nu i 2017, den första säsongen när ni spelar? Ja, för det första så har vi ju mer kvalitet idag, och det beror ju på att några nya spelare in, samtidigt som vi har haft kontinuitet, fått in eller många spelare som har spelat länge i Hörvik, vilket gör att vi har blivit ett lag som vi vet hur vi ska spela och vi känner varandra ganska bra. Så att det tror jag är nyckelåret, om man ska säga, nummer ett. Jag tror en av anledningarna är ju att vi har spelat tillsammans så länge. Och sen har det ju kommit någon och gått någon, såklart. Men det är ju bara, det är naturligt. Mm. Men sen har vi ju, som vi var inne på innan, vi har ju en laganda som är speciell, kanske man skulle kunna säga. 6 insläppta mål i säsongen. Det är bäst i hela Sverige från division 6 och uppåt. Hur kan det bli så? Varför blir det så? Svårt att säga hur det kan bli så, men det var säsongen som var, alltså det mesta funkar ju. Och sen, ja, alltså jag kan inte säga vad det var som gjorde det, men allt från upp från Sjöblom och ner till mig däremellan, det stämde ju överens liksom nästan varje minut. Det är bara, när man tittar tillbaka så man känner stolthet, gör man. Jakob Lennartsson, 28 år, tränare, huvudtränare i Hörviken. När fick du din första kontakt med Hörviken? Får nog backa till efter säsongen 2013. Började varit det. Var spelare i Sölvesborg United, så hade jag kontakt där med dåvarande sportchefen Fredrik Eriksson. Så vi pratade om vad jag ville göra efter säsongen, om jag ville fortsätta spela. Och det var väl en tanke att jag liksom försöka komma över här som spelande tränare eller till Hörviken. Sen blev det så att jag beslutade för att lägga ner fotbollen som spelare och bli tränare, och då blev Hörviken verkligen aktuellt. Så kontakterna togs väl då. Så om man säger Hörvikens fotbollslag, hur beskriver man dem? Ja, men det är en jättestark grupp. Och det är otroligt få, om ens någon, liksom hinder i gruppen, i dynamiken. Och otroligt stark grupp, väldigt härliga personligheter, och de trivs nu ihop. En stark sammanhållning. Ja, men det är det. Och så säger ju många att så är det i alla slag. Och jag har inte varit i så många föreningar som tränare, så jag kan inte säga så. Men ser du vår startelva, mesta startelvan i 2017, så är liksom i stort sett alla har varit där sedan 2014, så att de har varit i föreningen väldigt länge. Runt fotbollslaget, tränarstab och ledning och så vidare. Det är ju lite att kasta sig ut på det djupaste av vatten och börja gå efter stabmedlemmarna, för att man kommer alltid glömma någon. Men alltså, det finns ju alltså Ricky Magnusson och Meg Johansson som
jag nästan alltid säger Mickey och Reg till, för jag blandar ihop bokstäverna. De är ju legendara här. De är på varje träning och de har varit där så många år. Och adderar med då Mohammed Hassan som liksom kom hit som flykting för 3-4 år sedan, så är det ju tre stycken som lägger ner otroligt mycket tid kring laget och blir aldrig intervjuade i tidningar eller aldrig får den här klapp på axeln för att, vi vann i helgen på samma sätt som kanske jag får då. Men vi hade ju inte klarat utan dem heller. De är ju otroligt viktiga. Sen har du liksom Lasse Levinsson och Robin Borgman som har varit målvaktstränare i år. Du har en assisterande i år som har varit Joakim Broberg som har hjälpt mig otroligt mycket i allting. Jag var med på er upptakt i december i 2016. Då satte du upp några målsättningar. Kan du berätta lite om dem inför säsongen 2017? Ja, men det var väl där liksom vi säsongen startade, vilket ju uppenbarligen ett upptaktsmöte ska göra. Men där var vi ju, vad kan det ha varit, den 17-18 december 2016 där, och vi var ju ganska tydliga och man kan tycka att vi var hårda, men där satte vi ju en målsättning, vi ska vinna Blekinge 4. Vi pratade inte om att utmana i toppen, vi pratade inte om att bli bättre än förra året där vi blev trea, utan vi sa att vi ska vinna Blekinge 4. Och det var ju den liksom, det var ju den solklara målsättningen. Och det kändes som att vi var, spelarna var, det fanns liksom bara det. Vi kan inte säga någonting annat. Jag minns också att ni var väldigt tydliga med vad ni förväntade er av spelningarna. Hög närvaro på träningar, hög insats på träningar och så vidare. Kan du kommentera det lite? Ja, men vi satte väl upp målsättningarna, det var att vinna Blekinge 4. Och sen så satte vi liksom ut underrubriken hur vi nådde den målsättningen. För det är ju lätt att säga att vi ska vinna en serie. Men, ja, men hur vinner vi en serie? Och ja, visst, vi behöver vinna fotbollsmatcher. Men liksom, hur vinner vi fotbollsmatcher? Då är vi på en nivå där det är division 4. Och det är så otroligt viktigt att vi får att alla kommer ner på träningen. Att vi pratade väldigt mycket hur spelarna skulle bete sig och vara mot varandra på planen för att liksom göra oss bättre, men även göra liksom motståndarna sämre på något sätt. Och vi pratade om att liksom vi skulle ha en bra grupp både på och utanför planen. Liksom gemensamma. Det var ju det vi lyckades med året, och det gjorde att vi vann fotbollsmatcher, och det i sin tur då gjorde vi att vi vann serien. I december för ett år sedan. Och då presenterade ju Jakob och ledningen ganska tuffa mål och likadant hur ni skulle uppnå det. Ni som spelare, hur upplevde ni det? Blev det en press? Blev det en hård press på er? Alltså, lite press blev det ju, men det behöver man ju ha också för att prestera. Så jag tyckte bara de kraven vi hade var egentligen helt rätt. Om man kollar till spelartruppen och allting, så någonting annat tyckte jag det hade varit lite lågt att sikta. Ja. Så nej, tyckte jag var helt... Trean, det har ju varit målet nu i flera år i rad liksom. Ja. Sen jag kom till Hörvik då, så har det varit division 3 som vi har haft målet mot. Ja. Är uppdelad i lite uppvärmning först. Vi löper runt några varv för att vänta in om det kommer några till. Passningsövning, 6 stycken ska vi vara där, visa sen. Ett possessionspel med 3 lag på en planhalva. Och sen avslutar vi med lite olika 11 mot 11 matcher. Med lite matchförberedande innehåll inför lördag. Så ungefär så också. Har du en bra filosofi hur en bra träning ska vara? Ja, men det är klart man har det. Alltså jag gillar ju att ha liksom tänkt igenom vad man ska göra. Och även om man ska självklart vara flexibel, och det måste vara som fotbollstränare, så tycker jag liksom ändå att man ska planera den väl. Och jag brukar väl säga så liksom att det är någon klok tränare som en gång sa att du ska planera träningen på papper in i detalj, men skriv med blöjet liksom, för att du ska kunna ändra den. Och det är nog ganska klokt att säga så, att det kan alltid bli, och särskilt på den här nivån, division 3-4, att
liksom, det är inte hela livet för spelarna. De är inte kontrakterade. De har andra jobb och det kan komma saker emellan. Så du måste liksom alltid ha det. Men jag vill ju att spelarna dels ska få ut någonting fotbollsmässigt. Att vi ska bli bättre som lag. Men sen är det bara konstaterat att de kommer hit där för att motionera också. Så att det måste ge någonting sett till liksom att de ska kunna bli lite svettiga. Så att det är en jättebalansgång och kul att få liksom experimentera med detta. Och se till så att de blir nöjda på alla håll. Alltså, de träningar jag varit med och tittat och filmat, det var väldigt många, det är många på träningarna, det är en stor uppslutning. Ja, och det är ju därför vi vinner serien, för att vi som ett av de här delmålen med att ha hög nivå på träning har vi verkligen haft. Och liksom, det är klart att du tappar alltid några, och tyvärr så hade vi några som liksom lämnade i somras för att de inte fått spela matcher. Men alla har varit väldigt lojala, inte klagat. Så att, men de har verkligen kommit till Gröna Vallen. Och jag tror inte de har känt sig tvingade, utan de har faktiskt tyckt att det var ganska kul och givande på något sätt. Och det. Jag tänker på en sak där. När det är så stor trupp och det är 11 spelare som ska vara på planen. Och du kanske har en trupp på 20-25 personer. Hur hanterar du det faktum att du vet att du måste tala om för de här hårt satsande människorna att idag så kan du tyvärr inte vara med därför att vi satsar på dem och dem? Hur hanterar du de frågorna? Alltså, jag har nog lärt mig att du får ha 95% ärlighet i dina laguttagningar. Och det är en ärlighet att så här har vi gjort idag. Sen är det ju klart att det är enklare att göra laguttagningar och förklara för spelarna när du har vunnit. När du vinner 19 av 20 matcher, för liksom folk eller spelare förstår att vi är bra. Sen har det funnits några laguttagningar under året som har varit otroligt tuffa att göra. Man kanske inte alltid tar ut de bästa spelarna, utan det mest taktiska. Ja, men det blir ju alltid de bästa spelarna sätt att vinna matcher, men kanske inte utifrån förra matchen då. Och jag minns också när jag själv var spelare att det blev en falsk trygghet att jag visste att jag gjorde mål den här matchen, eller jag var bra den här matchen, då får jag alltid starta nästa, vilket gör att den här träningsveckan liksom, den blir ganska given. Men det är ju baksidan på att vara tränare, är ju laguttagningarna självklart, men det får du bara leva med, annars så ska du inte vara tränare.
Ulka! Sjöd! Hörviken, IF, för dig? Det betyder oerhört mycket för mig. Alltså, moderförening för mig, det är ju Mjällby. Där har jag spelat en liten knatte upp då till seniornivå. Men alltså, om någon skulle fråga mig spontant om moderförening, så är det ju här jag tillbringade min tid som seniorspelare. Jag gjorde 10 år som senior. Hade en fantastisk tid, och sen så då fick jag tillfälle då att ta över som tränare period 2004-2005, så att 12 år i klubben, och det är helt fantastiskt tycker jag. Så det betyder oerhört mycket för mig som förening. Men Hörvik för mig är den här svenska hedliga byaföreningen som man hittar kanske mer och mer sällan nu för tiden, men det är idrottens hjärta på något sätt. Vad betyder Hörviken för idag då? Ja, det är mycket. Det gav mig väldigt mycket där när jag fick komma tillbaka och börja om lite. Och sen så, ja, jag har sagt tidigare att jag pratade om det. Alltså, Hörveken är lite mitt Liverpool. Ja, det har det speciellt helt enkelt. Jag märker det, många som jag pratar med i laget, att det är väldigt, det kanske är så i alla klubbar, men det verkar vara väldigt speciell känsla för klubben, både runt planen och spelarna på planen. Ja, men det tror jag, som det är så många alltså i föreningen som lägger ner så mycket tid. Ja. Så skapar det alltså ett större band och får spelare också. Man känner en viss skyldighet att man vill bidra liksom. Ja. Så ja, det är spännande. Kan du lite kort och kärnfullt berätta vad betyder Hörviken för dig? Ja, som sagt så har jag varit där väldigt länge och man har ju blivit väldigt kär i föreningen och betyder enormt mycket. Men ord, gemenskap och kärlek, mycket. Mm. Med några ord, vad betyder Hörvikens FF för dig? Det betyder allt egentligen. Jag har två saker här i livet, och det är jakt och det är fotboll. Fotbollen kommer först, sen kommer jakten. Och när denna föreningen försvinner, då är nog inte jag heller här. Jag får hoppas han lever vidare. Matchen mot Lycko, då visste ni att då hade ni ju allt i era händer. Hur var känslorna innan den matchen? Dagen innan och dygnet? Och... Ja, men hela den... Jag tror vi spelade med Nättraby borta veckan innan där. Och Kuf, jag vet inte om de förlorade eller tappade poäng. Och då fick vi reda på att nu har vi det egna händer. Vinner vi nästa match hemma mot Lycko, så ja, då vinner vi liksom. Då är vi klara. Så hela den veckan, jag kommer ihåg på jobbet där, det var det enda man gick och tänkte på. Man var så jäkla laddad, inte sagt. Och
det var spänt var det. Det var en viss anspänning man kom hit och man kände liksom att alla förstod att nu äntligen, efter alla de här åren som vi varit tillsammans, nu kan vi verkligen fullborda det. Jag brukar aldrig vara speciellt nervös när jag spelar, inte nu längre, utan ja, jag har inte erkänt det, men jag var faktiskt rätt så nervös. För jag ville så gärna få det klart. Man hade ju det under den veckan, så ville man ju så gärna få det, uppleva det där ute, alltså efter matchen. Och... Så lite spänt första halvlek, och sen gjorde Sjöblom, satt han 1-0 där i andra. Vad tänkte du då? Jag tänkte, det här var gött. Ja, nej, men det var som så, det var spänt första, det märktes. Sen så snackade vi lite i paus där inför andra. Nu får vi liksom släppa allting och verkligen bara tänka på det där ute. Och tyckte Jacka, han snackade oss rätt där bra. Andy, du är skadad och kan inte vara med i dagens match. Nej, precis. Tyvärr är det så. Du sitter på publikbänken istället. Får göra det. Ja. Vad tror du om matchen idag? Det kan säkert bli lite tufft. Det kommer nog kräva samma jobb som vi har gjort i de många matcherna för att vinna idag igen. Men jag tror att vi kommer stå som segrare till slut. Det tror jag. Du är en trogen supporter, ja, det vet jag. Ja. Hur känns det idag? Det är en viktig match. Idag hoppas jag att Hörviken tar steget upp. Ja. Det vi kan fira det på något sätt. Slutresultat? Idag, vad blir det? 4-0 till Hörvik. 0-0 i halvlek, Karina. Vad tycker du om spelet hittills? Ja, jag tycker att det har varit lite svårt på de gröna sidan, så jag hoppas att det vänder nu i andra halvlek. Det har inte varit så tidigare matcher, men de brukar komma igen i andra halvlek, så nu kommer det 3-4 mål. Kan det vara lite nerver, tror du? Tror jag att det är. Tror det är mycket nerver. Många som är på läktaren eller utanför plan och tittar. Dagens match på Lyck och FF, seger här, det betyder serieseger 2017. Ja, det gör det. Vad är ja. Dina känslor och tankar inför matchen? Ja, jag brukar vara nervös, men det är faktiskt inte idag. Vi har ju 4 matcher och någon av de 4 ska vi ju vinna. Och vinner vi då så är det ju kanon, om man lovar sig. Då släpper allt. Så jävla är det
Grattis! Tack så mycket. Du ska renovera sen. Du river med hela omklädningsrummet. Vi satte målsättningen där på upptakten att ni skulle vinna fyran. Och det gjorde ni med råge. Det var ju var det tre omgångar kvar när, ni, när det var klart. Mm, 10 poäng var det ju så. Ja, det. Vad kände du när domaren blåste i den matchen? Jag vet inte, det gjorde inte allt för lång tid när jag fick en champagneflaska hälld över mig. Så jag hade mest ont i ögonen direkt efter. Men alltså, det var verkligen som... Fick ju den frågan av folk runt föreningen ganska ofta så här kommande dagar, hur kändes det? Och det var liksom, det var en jättekonstig känsla, en främmande känsla som jag aldrig har känt innan. Det här med liksom att man har jobbat hårt egentligen sen 2014. Det är klart att det fanns någonstans där vi ska vinna serien så småningom. Och jobbat varje år och spelarna har varit kvar. Och man har jobbat hårdare än någonsin 2017. Spelarna har varit bättre än någonsin. Och sen liksom kokar man ihop allting på en slutsignal från en domare som liksom gör att ja, vi klarar det. Och det blir ju en tomhet som liksom säger så att ja, nu klarade vi det. Och vad gör vi nu? Lite så. Vi var här för stunden, vi behövde inte tänka på att vi mötte Jämshög om 2 veckor. Och nu nästa år så har ni gått upp i division 3. Mm. Vad kommer de här spelarna som kanske inte har rutin från det, vad kommer de att märka för skillnad då? Ja, alltså, vi ska ha klart för oss att det är ett stort steg till division 3. Och vi behöver ju upp ett par snäpp för att liksom... hänga med där, så är det ju. Vi har kanske överlag en division 3-status idag som kanske hade hållit, men det, vi behöver upp ett snäpp till. Ja. Så är det bara. Det ska man ha respekt för att det är ett rätt stort steg. Om du tittar framåt, vad har du för planer för Höviken? Ja, nu ska vi först och främst se till sig för en ny anslagstavla där, för det funkar inte längre. Ska nog göra ett par nya bås där nere till dem. Och sen håller vi på med hembygdsföreningen. Vi ska få lite mer lokaler där uppe. Så det är mycket på gång, men allting kostar ju pengar. Det är ju det handlar om. Hade vi haft miljoner så hade det inte varit några bekymmer och gjort någonting. Men vi ska göra vad vi kan för att få att det fungerar. Och vi ska satsa nästa år att de pengarna vi har, det ska få vi satsa och förbereda eller brista. Och vi ska vara kvar. Hur tror du att det kommer att gå? Det går bra. Det går bra. Vi kommer att lägga över halvan. Ja, där tror jag säkerligen på. Ja. När vi visar den här filmen nu så är det den 19 december och du kommer att presentera din och styrelsens målsättning för 2018. Nej, vi har väl en idé hur vi vill lägga fram det och vi har ju sagt liksom, det är klart att att liksom, grund för liksom, målsättningen är att liksom, vi ska inte vara i närheten att trilla ur den serien. Men vi måste tvätta bort också det här med att vi ska vara någon nykomling. För det är liksom, det är så, med den truppen vi har, den förening vi har, så ska vi inte gå upp där och känna oss som en nykomling. Utan vi är Hörvikens IF. Vi har en otroligt kvalitativ trupp. Vi har jättebra ledare runt om. Vi har en förening som liksom vill framåt så att vi ska liksom inte komma upp där och be om ursäkt. Utan
Vi kommer vilja vinna varje match oavsett vilka som står på andra sidan. Punkt liksom. Feet, raindrops falling on the street. I can't recall when I last saw the sun. Summer's just a memory, a faded piece of history. No one can remember all the fun. Ja. Och sen är det lite för rå där. Sen är bollbord i mitten där. Ja. Och sen det som är begraven. Det här det är mitt. Det har kläder och... Lite. Och det på baksidan, det är galler, vad är det? Kallar vi för mejlbord. Ja. Det är mejlborden, ja. Det är så här, jag vet inte riktigt, men det finns ett rum där bort uppe på baksidan. Ja. Som är lite mysko och jag har aldrig fått tillträde till. Det har du en aning om vad som försiggår där? Det är där de kollar mejlen i halvtid. Det är så. Ja. Ja. Det har man gjort sedan 2004. Alltid. Ja. Ja, men... Så dricker man loranga. Och sen lite loranga. Ja. Tänker på vätskebalans. Ja. Hur många mejl ungefär brukar de kolla? Ja, det beror på vilken dag det är i veckan. Fredagar var mejlboxen full, tror jag. Sen är det ju det här vi har hört ibland. Det är ju det här med mejlrummet. Mejlrummet? Ja, då har vi skickat mejl till dig. Ja, då får jag gå och titta på det sen då. Ja, det är ett speciellt rum där för vissa som skickar mejl. Det är några som skickar mejl och det måste vi gå och titta på de mejlen ju. Och... Man kan ta en liten förtäring där, om man inte ser riktigt så kan man ta en liten rackabajsar och då ser man bättre på mejlen. Det låter bra. Här har jag Cornelis. Hej Cornelis. Hej. Hur tror du att det går idag i matchen? Vilken kommer att vinna? Pappa. Du tror pappas lag? Och vad heter pappas lag? Mälby. Nej, det tror jag väl ändå inte. Nej, vi hoppar den. Det klarar jag inte. Nej, den kommer att vara svår. Så det går bra med hål med. Det går bra.